Thank you.
Hej, mitt namn är David. Jag heter Kim. För mig är det viktigt att kunna känna mig trygg när jag spelar online casino. Jag tycker det är viktigt att kunna göra insättningsgränser som passar på planen och kunna ta en paus i
miljon människor att öka sin trygghet. Besök
Thank you.
Thank you.
Thank you.